Pers teckenspråkskola. Tjena! Tjena! Välkommen till Pers teckenspråkskola. Vilket avsnitt har vi idag? Tre! Vad ska vi visa idag då? Har du någon idé? Ska vi ta något djur kanske? Ja! Ja. Ska vi ta Leo? Jon? Lejon, är det så? Lejon. Han har så stora manar. Coolt. Och lejon brukar ju, de är jäkligt snabba, de brukar ju springa full fart. Det visar man att man springer då. Är det så? Då går du undan då. Ja, i bingen. Vad har vi sen då? Sen är lejon lite trött och behöver ändå gå och sova i en säng tycker jag. Eller hur? Ja. Hur visar man en säng då? Säng och så. Sen så på sidan. Så rakt fram. Och sen på sidan. Säng. Säng. Schysst. Men nu ska vi kanske gå en sväng. Visa lite annat. Gå. Ja. Nu har vi kommit till köket. Vad ska vi visa i köket då? Visa mat. Mat? Är det så? Mot munnen bara. Mat. Snyggt, kan vi göra med båda händerna eller ska det vara den handen? Nej, en. Den handen. Mat. Snyggt. Nu har vi kommit fram till, vart är vi framme någonstans? Toa. I toan. Får vi visa en toa då? På teckenspråk. Är det så? Nu ska vi gå på toa. Nu går vi till nästa rum. Nu har vi kommit till studion. Och det är ju här vi klipper alla filmer sen. Men vi har ju också en dator här som vi gör allting på. Hur gör man en dator? Dator nu så. Så? Dator. Just. Och det är även här inne som vi sjunger in låtar och sånt. Men jag sång här inne. Ja, sången. Är det så? Sång. Snyggt. Och det var väl allt vi hade idag egentligen. Och då måste vi påminna att vi måste in och subscribe till vår kanal. Så vi får lite fler tittare. Vi kämpar ju så hårt med det här. Måste man komma ihåg. Vi alla pokar och säger på oss. Precis. Gill klippet och titta på oss.